Jag hamnar alltid i diskussionen om det är rättvist att kvinnor ska betala halva notan på en dejt eller inte. Och jag vill ju visa på facts of life eftersom jag nu råkar ha dem. Jag satt då ett kuvert och så skrev jag ner ungefär vad jag hade för utgifter då 2017. 18 då jag hade en av de högsta lönerna jag har haft, det vill säga ungefär 36 000 i månaden. Jag hade för det mesta ingångslönen för det jobbet var 26 000. Så att jag har haft för det mesta mycket mindre inkomst än så. Men vi tar nu för att vara snälla en ganska hög. Och här ser ni då mina fasta avgifter som jag sådär, vad jag kommer ihåg från huvudet lite snabbt. Det är skatt, det är boendekostnader som jag delade med min exman. Jag var gift vid den här budgeten. Så hade jag inte varit det så hade jag haft betydligt högre på boendekostnaderna kanske. Om jag hade inte ens kunnat bo så som jag bodde då. Och det gör jag inte nu heller. Pendeltåg till och från jobbet, lunch med jobbet. Jag jobbar inne i Stockholm, jag bor i Huddinge utanför Stockholm. Mat till hushållet kunde vara 4 000 i månaden ungefär, men oftast kunde det gå upp till 6 000. Men jag har nu räknats upp på 4, men det kunde till exempel vid jul och så vara betydligt mera. Sen har vi till exempel mobilabonnemang, CSN och så fick jag då plus barnbidrag, för det var jag som köpte kläder oftast till barnen och sånt. Så att totalt när vi plussar och minus alltihop så hade jag efter fasta avgifter 11 000 kronor per månad. Och på det skulle jag betala då kläder till barnen, Netflixar, jag hade kläder till mig, skor till mig. Jag hade även någon sopavgift som gick, någon sån avgift. Vi hade även ganska mycket pynt och sånt till hemmet och så. Så att, och sen hade jag dessutom förväntades jag ligga ute med pengar på jobbets Eurocard för resor och utgifter i tjänsten som jag betalade med Eurocard och sen fick jag begära igen pengarna efteråt. Så att det blev aldrig särskilt mycket kvar per månad, det kan jag säga. Så. Och då tänker man att jag går ut och äter som jag gjorde till exempel, så kan en nota på en vanlig restaurang i Stockholm för två lite mat och dricka gå på kanske 2 000 då. Så förstår ni att det har man inte råd med ens med vanlig lön. Så.